Det här handlar om Jack som har problem med sin flickvän för att hon blev sur på honom. Okay. Och jag som skrev ett kärleksbrev till henne och allt, suckade han. Ett kärleksbrev, frågade Stella intressant. Ja, och jag vet att hon har läst det, men hon är arg ändå. Vad ska jag göra, Stella? Hon funderade en lång stund och fingrade lite på gitarren i famnen. Då kom svaret, den bästa idén. Du ska skriva en kärlekssång förstås, så där som man gör på film. Tänk att få sin egen låt, alltså det är hur romantiskt som helst.